Stefan Romare, MMA-nytt här i Italien med Tatjana Kasaniklic som tyvärr åkte ur turneringen. Kan du berätta lite om matchen? Det kändes som att du var på god väg att vinna innan det blev en submissionförlust. Ja, så jag tyckte ändå att jag hade koll på matchen, men jag kände inte riktigt att jag fick igång mig själv eller att jag fick igång det jag kan, utan jag blev lite halvlåst. Jag var inte så nervös. Jag hade inte bara den här glöden till att fullfölja mina kontringar och så vidare. Jag kände mig rätt blank. Hur har förberedelserna varit då för EM? Det är ju ganska annorlunda. Man går väl in för att köra flera matcher på en dag. Liksom, hur har du tänkt kring vikt och sådär inför turneringen? Ja, det är inte mitt första EM, men i MMA är det. Så jag har ju en stor bakgrund inom boxningen, så att jag är ganska van. Jag har ju legat på ungefär 1-2 kilo under matchvikt, så att det har varit okej. Jag har kunnat äta allt. Men träningen har varit bra. Jag har haft en lång skadeperiod som ibland är till och från, så man har fått anpassa träningen lite grann. Men den har varit bra överlag, så jag har känt mig redo. Men ibland blir det så att beroende från dag till dag så räcker inte det till. När man inte får ut det man kan så spelar det liksom ingen roll. Men du slapp i alla fall att drabbas av, det är ett par stycken som har drabbats av magsjuka, men det slapp du i alla fall. Ja. Skönt. Men annars då, det har ju varit ett par dagar här nu. Vad har du lärt dig av liksom den här turneringen och hur skiljer den sig från att tävla i boxning? Detta är faktiskt den första MMA-tävlingen som jag känner har varit organiserad. Där man vet exakt vad som händer och när det händer. Så det skiljer sig inte så mycket från boxningen, i alla fall just denna tävlingen. Men ja, framtiden och vad jag har lärt mig. Jag vet vad jag måste bli bättre på. Jag kommer definitivt att byta viktklass. Jag tycker att jag är alldeles för tunn och för liten för 61,2, så det kommer bli 56,7 hädanefter i så fall. Men som amatör är jag så gott som färdig faktiskt. Så det blir inget VM i Bahrain för dig med andra ord? Nej. När ser vi dig i buren nästa gång då? Just nu ska jag komma hem först och främst. Det sätter mig och diskuterar med min tränare. Se vad vi har för möjligheter framåt. Jag kommer ju självklart komma hem och fortsätta träna och jobba på de sakerna som jag behöver bli bättre på. Samtidigt kommer jag gå tillbaka till att köra mer boxning, där jag känner att jag har tappat lite. Klart, det sitter någonstans alltid i ryggmärgen, men jag känner att det behövs mer boxning i vardagen. Och imorgon är det då finaler. Vi har tre svenskor i final, varav två möter varandra. Hur tror du att det går för Nina i Stråviksfinalen? Och vem tror du vinner mellan Sandra och Yrsa? Det kommer bli tufft. Jag vågar tyvärr inte svara på hur det kommer bli mellan svenskarna som möter varandra. Om jag ska vara ärlig, vilket jag alltid är, så har jag faktiskt ingen koll på någon av dem, hur de slåss. Jag har så lite Sandra idag, men mer än så vågar jag inte svara på. Men jag tror definitivt att Nina är taggad som fan och jag tror på henne. Okej, då vi ser fram emot att se dig i buren igen som proffs. Tack så mycket för intervjun och nu bara njuta av de sista dagarna. Yes, tack. Tack.